Diepack. Det är ett paket som baseras på att du vill hålla dig i form. Whey 80. Bra snabbt protein att få med sig under dagen. Men gärna i anslutning till träning. BCA Hardcore från Shane Nutrition. Aminosyror. Även tillsatt glutamin. Perfekt att ta både före, under och efter träningen. Ripped Hardcore hjälper dig att tappa det där lilla extra. Tillsammans med bra träning, bra kost, så gör den det lilla så att du tappar och kommer i den formen som du vill.